Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Ja, det blev ju Frölunda som kommer att stå för motståndet i Färjestads kvartsfinalserie som börjar fredag den 17 mars i Löfbergs arena. Det ska bli väldigt roliga matcher. Vi har gjort en bra säsong så här långt. Haft många borta, nu behöver få spelare tillbaka. Vi har en bra känsla i gruppen och det ska bli väldigt roliga matcher att spela. Du har gjort en bra säsong själv också, men målet var kommit lite i chok här. Ja, nej men det började lite sådär. Fått dra mycket defensivt ansvar och med många borta så jag spelar mycket boxplay. Men målen har trillat in lite på slutet och poängen. Vi har en bra känsla i vår kedja också så det känns bra. Mm. Du och Per Åslund här när ju spelar enormt mycket slutspelsmatcher och allting. Vad kan ni överföra på de andra som inte har varit här förut? Nej, men just gå i bräschen vill vi göra såklart. Det är mycket små detaljer i slutspel och liksom göra det hårda jobbet först. Och kanske man får inte lika mycket tid utan det är mycket krig att kämpa. Så det är väl det man får gå i bräschen och sen prata mycket och så där med de yngre. Så det känner man väl ändå att man har fått på nacken. Så att säga. Mm. Hur tror du det kommer att se ut där ute på plan? Nej, men det kommer vara typiska slutspelsmatcher. Det kommer vara mycket åka skridskor, mycket närkamper, mycket känslor såklart. Sen ska vi ändå fokusera på vårt, det får liksom inte ta över huvudet på oss, utan vi ska fokusera på vårt spel och ta det därifrån. Linus Johansson, dags för huvudrätten här nu. Ja, det är det verkligen. Har vi sett framåt. Mm. Du var borta ett tag här var det, och sen så har du kommit tillbaka så har du mer och mer börjat leda det här laget igen på allvar. Ja, det är ju svårt när man inte är med och spelar och ledare, men som sagt, när jag spelar så vill jag vara med och leda. Och man har gått väldigt bra sista halvan här, så att, jag är glad över. Jag tänker man har borta länge och kroppen och man ska ha upp i tempot. Så är det självklart, så att, men det är skönt, bara självförtroende för tillfället. Mm, vad tänker du på föräldrarna, vad tänker du? Nej, men kul att spela kvartsfinal, kul att spela mot Frölunda. Kommer bli tufft, hårt. De har många matcher, rutiner för slutspel på olika nivåer. Så att det kommer bli en tuff basalj mot dem. Och hoppas vi kan spela bra hockey och manövrera ut dem till slut. Vad tror du är nycklarna att göra? Nej, men nycklarna tror jag väl är att få matcherna att gå. Tempo. Kunna spela bort dem lite för att de går ju relativt huvudlöst ibland tycker jag. Så att spela på lite öppna ytor mot dem så att de får vända sig fram och tillbaka och utmana deras backar på ett bra sätt för att de har väldigt, man är en del stora backar men kanske inte de snabbaste. Nej, det går in i slutspelet med en vinst i ryggen här också, har det någon betydelse då? Ja, det har det väl. Och sen har vi vunnit 3 av 4 matcher mot dem under säsongen så att det är klart att man har en skön och positiv känsla mot dem men som sagt slutspel annorlunda än vad en vanlig serie så att vi är förberedda på ett jäkla krig. Tankar här nu då inför Frölunda? Men kul att slutspelet drar igång. Vi gjorde en bra match mot dem sist och har spelat ganska bra mot dem hela året. Så vi har en bra känsla även om vi har största respekt för dem. Och några omgångar innan slutet här i grundserien så diffar det bara någon poäng. Så att 2 jämna lag och de har väl ett etablerat slutspelslag så att det blir en tuff match. Ni var lite grann av rälsen här för några veckor sedan men ni gick upp tillbaka här igen och avslutade starkt. Ja men det tycker jag. Vi fick tillbaka lite folk vilket hjälper till såklart och sen på något sätt knöt näven där med 6-7-8 omgångar kvar eller vad och sa att vi nu behöver vi skruva upp det lite grann och det gjorde vi och bra respons från laget så att vi tog de poängen vi behövde på något sätt. Och nu har du ju så mycket spelare så nu kan du helt plötsligt börja välja själv hur du vill spela laget. Ja, lite så i alla fall. I alla fall på forwardsidan och målvaktssidan är det ju full grupp i stort sett. Så att, nej, men det är bra och det behövs konkurrens och vi behöver alla med på tåget. Vi vet ju i slutspelet att det förmodligen kommer fler skador tyvärr. Så att, det är vi tacksamma för och alla kommer som sagt behöva bidra. Mm. Vi tar målvaktssidan här då. Så om ni går med Tonkin så har ni ju Hildeby bakfickan här som gjorde en kanonmatch mot Frölunda.
Ja, men vi har väl haft, det är väl den posten vi har haft hälsosam konkurrens på hela året, och de har väl haft sina ups and downs som vi alla har, men totalt sett gjort på bra säsonger, och vi känner att vi har två bra målvakter som vi kan lita på, så att det blir ett angenämt val vi ska göra. Man satt här och ni hade fyra utav de tyngre backarna fräscha, ni hade Pocka också fräscha, och då fyra som kanske kan spela över 20 minuter, så försvinner han. Ja, och det är såklart olyckligt, och vi tror att han har hjälpt oss ännu mer i slutspelet i jämförelse med grundserien, men sånt är livet, det är bara att gilla läget, och det blir någon annan som får steppa upp och spela några minuter till, och som sagt, vi har visat hela året att vi kan hantera det, och det är bara att gilla läget som sagt. Forwardsidan, det är många spelare som får spela, ja, kanske boxplay och får spela mer för laget än vad man gjort tidigare, inte så mycket framåt, och nu kanske finns möjlighet för dem att släppa av lite med offensiven då. Ja, men vi hoppas väl det. Det är ju såklart några tunga etablerade spelare som har slitit ont och lagt bort lite av sin egen offensiv såklart. Så att jag tycker Linus och Nygård är väl ett utmärkt exempel när vi stoppade in Forsell där, och de fick lite bestämda att nu får ni lite mer offensiv tid sista 6-7-8 omgångarna. Då genast så blev produktionen mycket, mycket bättre. Så att det påverkar ju såklart. Så att det blir bra med bredare forwardstrupp, och vi kan välja lite mer hur vi vill göra. Frölunda då, hur tänker du där? Nej, men som sagt, tight på förhand, ett etablerat lag, så jag tror vi ska ha största respekt för dem, och vi behöver fokusera på att hålla känslorna i styr och spela på våra styrkor, och sen som sagt kommer det bli en rolig matchserie med mycket intresse runt omkring, så att, det ser vi fram emot. Mm. Jag låg på lite i den sista perioden här och nötte med Ryan Lash där till exempel, och nu är det ju dags, det är ju Lash som ska hålla i det här, och de har väl svårt att ändra på det, jag tänker, så här långt kan ni honom? Ja, men det tror jag väl hela ligan kan till viss del, i alla fall när man står i korridoren innan match, men sen är det där man ska ta rätt beslut med 180 puls där ute om man är trött, och det är mycket folk och det är känslor och allt vad det innebär, så att han har sina skickligheter och vi vet vad han är bra på, och det tror jag hela hockey-Sverige vet vid det här laget på något sätt, så det är inte så svårt i teorin att säga vad vi ska göra mot honom, men det gäller att göra det på isen sen också. Och så har det Lundqvist Joel mitt i boxen där också, det är också någonting som de har hållit på med några år. Ja, och det är väl inget nytt den varianten heller, de brukar använda sig av, men som sagt, det är en sak att se det på video och se det på tvn hemma i soffan, och sen ska man på något sätt lista ut det där med hög puls och mycket känslor och sent in i matchen kanske. Så att det blir en viktig del såklart, special teams åt bägge håll, så att vi ser fram emot att det drar igång, och vi längtar till fredag. Är det här med kylan, och är det som är viktigast, tror du, att ni tänker till? Ja, men det är väl tudelat det där med att vi vill ju vara kyliga, samtidigt så är man för passiv och tappar aggressivitet, så då får de för mycket tid på sig. Så det är ju den där balansen som är svår att hitta, och det gäller väl 5-mot-5-spelet också. Men vi visade i fjol att vi kunde hantera det bra, och jag tycker långa stunder den här säsongen också att vi har hanterat det på ett bra sätt, så att vi får jobba på den till på fredag. Många getingar på att Medical här också, och Remy Alli var ju med och gick nära på för fullt här också. Ja, nej, men han följer sin prognos och rehabplan. Han närmar sig, men det är ändå 8 veckor från att det hände, så att vi tar det därifrån. Marcus Nilsson, nu är det dags för slutspel här. Vad tänker du? Nej, men grymt kul. Det är det man har gått och väntat på nu en bra stund. Och få börja med de här roliga matcherna, så det ska bli grymt kul att det snart tar igång. Mm. Och nu står det och gnuggar ut på powerplay. Det är du som har nyckeln i det här. Ja, men det är ju såklart jätteviktigt. Detaljer och ha ett bra powerplay, så vi får nöta och nöta, så vi kommer bli farliga i första kvarten här nu. Ni har ju haft mycket skador, så ni har fått jobba lite mer defensivt och så där. Tror det kan vara enklare nu när ni börjar få fler spelare tillbaka här och få till powerplay? Ja, men såklart det är att få en lite mer trygghet och ha lite mer samma gubbar kanske. Vi har haft lite ut och in med mycket skador och allt, och det tar lite tid att spela in sig, så är det klart att nu blir det ett bra läge när vi har många tillbaka, så lite tid att jobba på det. Vad tänker du på, vad säger du för Frölunda som lag? Nej, men ett jättebra lag. Alltid tuffa matcher smälts på, det är mycket känslor och grymt roliga matcher, så det kan inte bli så mycket bättre än så. Nu ska du regera ifrån högerkanten. Ja, nu blir det att mata in ett par där. Henrik Björklund tillbaka så här lagom till slutspelet. Ja, men precis. Bra timing på ett sätt, men samtidigt så har man velat haft några fler matcher i benen kanske, men det är bara hoppa på ett. Ja, men direkt du kom in där, du gled in i mitten i powerplay, då hade du chans direkt. Ja, jo, men
Det har jag väl inte glömt bort riktigt vad man gör, men det är väl mer tempot och sådär man vill komma upp lite i. Det var skönt att få matcherna förra veckan, spelade mer och mer och kände att ja, men jag känner mig mer redo nu än vad jag gjorde för en och en halv vecka sedan. Och det är ju samma killar runt där som också har blivit fräscha några efter skador, så att det ser bättre ut nu. Ja, men precis. Det börjar fyllas på ordentligt. Såklart bra. Vi kommer ha bra konkurrens här i slutändan här nu, och det gäller att visa framfötterna. Du ska ha kontoret några meter framför mål. Ja, det slåss med Åsa där framför, så får vi slåss om puckarna. Ja, Per Åslund, återigen ett slutspel för dig här. Vad tänker du den här gången? Men det ska bli sjukt roligt att kliva in i det här. Det känns som vi har en bra, stabil grupp och så det, vi är taggade. Om du jämför det här laget med tidigare upplagor? Det är svårt att säga. Jag tycker inte vi har inte fått ut max än. Vi har haft många skadade och så jag är väldigt spänd på att se hur det kan bli. Du har ju skadat själv och var borta här en liten extra sväng här som du fick, men då in och spela en 20 minuter direkt ändå. Det är som vanligt. Ja, men det är ju så när man är borta länge. Det gäller att få minuter i benen. Så det var skönt att komma in och in och köra direkt. Mm. Frölunda också, stor match här naturligtvis. Man måste förklara den där blir då. Vad tänker du idag då? Nej, det ska bli sjukt kul. Det kommer bli bra drag på isen och på läktaren. Så vi är sjukt taggade på att kliva ut i Löfbergs. Mm, vad tänker du på Frölunda som lag då? Vad ska man tänka på? Frölunda är alltid Frölunda. De spelar med hög fart och hög forecheck. Så det kommer bli roliga matcher. Speciella matcher. Ja, verkligen. Så, nej, vi är taggade. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Motortrend.